Var det där kortet du tänkte på? Ja! What the fuck, man? Hallå och välkomna hit till P-Towns kontor i Piteå faktiskt. Mitt namn är Claes Arnell och jag tänkte faktiskt spela in lite magi här idag. Och med mig så har jag Linnea. Yes. Från P-Town. Jag tänkte faktiskt att vi ska köra lite tricks för dig också. Jag har en kortlek här. Mm. 52 stycken olika kort har jag här. Och en joker. Den kan vi lägga åt sidan där. Mm. Förresten, vi kan göra ett trick med jokern. Okej. Okay. Faktiskt, det kan vara ganska kul. Vi tar och blandar den här först och grann. Mm. Och sen ska du få göra en enda sak faktiskt. Så du ska börja välja ett kort. Ja. Väldigt enkelt. Ja, ja, men det kan jag väl klara av. Precis. Mm. Jajamän. Sådär. En till blandning. Så. Så om vi gör så här då. Om du bara säger stopp var som helst. Stopp. Där. Mm. Jättebra. Ta det kortet, titta på det. Kom ihåg, du kan visa publiken om du vill också. Kan titta bort. Och så stoppar du in det i kortleken. Så. Var som helst? Nej, inte var som helst. Jo. Det går jättebra var som helst. Yes. Klart? Yes. Jättebra. Mm. Okej. Okay. Kommer du ihåg kortet? Ja. Asch, skitdåligt. Jo, men jag kommer ihåg. Jättebra. Okej, okay. Så det ligger här någonstans. Ja. Men som jag sa då tidigare, vi ska använda faktiskt jokern för att hitta ditt kort. Mm. Men på ett lite annorlunda sätt här. Faktiskt. Så jag ska ta fram min kamera och öppna den. Vi går in här så trycker vi på kameran. Ska vi se. Vi startar upp där. Så ser vi att vi har en kamera. Och den här jokern nu. Mm. Jag vill att du ska kika på jokern genom kameran. Och så tänker du på kortet du valde. Okej. Okay. Okej, okay, är du med? Ja. Okej, okay, ska vi se. Om du ser där också. Kameran. Är du med där nu? Var det där kortet du tänkte på? Ja! Över till dig. What the fuck, man? Ja, ja, det är rätt.